Vet ni att det bästa vattnet är det vatten som finns i kranen? Det är faktiskt helt sant. Istället för att köpa vatten på flaska brukar jag ta med min egen, fylld med gott vatten direkt från kranen. Då sparar jag både pengar och plast, och det är ju bra för miljön och framförallt för jag dricker ett riktigt gott naturligt svalkande kranvatten, berikat med mineraler från Badelundaåsen. Vill du också göra en egen vattenflaska? Allt du behöver är en PET-flaska, pennor, lim, papper, sax och lite fantasi. Enkelt va? Nu kan du göra en egen flaska till alla i familjen.